välkomna till videon i vecka 32. Den här videon tycker jag ska bli väldigt roligt att visa er, för att jag har nämligen blivit överraskad med en baby shower, vilket verkligen, verkligen överraskade mig. Och jag är så himla tacksam för fantastiska vänner och familj och alla som har varit delaktiga i det här. Det blev över förväntan och jag hade inte den blekaste aning att jag skulle ens få en baby shower. Och jag har fått massvis med fina presenter och det har även min i magen fått. Men jag var bara tvungen att visa er den här lilla unicornen som jag hoppas blir hans favorit, för att det här är bland det sötaste jag har sett. Men jag har i alla fall filmat lite under dagen då jag fick min baby shower, vilket ni alltså kommer se. Ni kommer se några små klipp från förmiddagen och sen så kommer ni även få följa med när jag blir överraskad under baby showern. Och sen tänker jag att vi pratar lite om mina värden, för att mina hjärnvärden är inte bra nu i alla fall. Men vi börjar med baby showern. Hej! Nu har vi gått in i vecka 32. Vi gjorde det igår. Så här är magstatus i början av veckan. Och det är lite så här jag ser ut nu när jag inte har klänningar på mig. För jag har ju mestadels klänningar nu som gravid. Men när gravidbyxorna åker på så blir tröjorna även lite för korta. Men jag blev övertalad av Alex att det funkar ändå. Och jag tycker inte att det gör någonting att ha lite korta tröjor heller. Men idag så tänkte jag att ni skulle få följa med när jag besöker en liten gårdsbutik. Och kika på lite julklappar. Så vi ber oss dit bort. Då sitter vi i bilen. Och folk som går förbi undrar säkert vad jag håller på med. För att det är inte så många som vloggar i Halmstad. Men, alltså, där var någon som ringde mig en sekund. Vänta. Nu ringer min mamma. Två sekunder. Hej mamsen! Ändrade planer. Mamma ringde och sa att de var utanför bilen och ville äta lunch med mig. Och sen när jag hoppar ur bilen så är det mamma, pappa och min stora syster Martina som har åkt ner från Stockholm för att överraska mig. Så att min syster bor uppe i Stockholm och jag har inte sett henne nu på några veckor. Så min syster är här och nu blir det en dag på stan med mamma, pappa och syster istället. För jag har den där grejen, jag måste vinkla ner den. Jag är helt till med här nu och jag vet knappt vad jag ska ta vägen. Men det är, vad är det? Bakelse, cupcakes. Det är en jättefin tårta av något slag. Och det är alla möjliga färger. Och sen så har vi ett helt bord här med grejer, vilket är helt sjukt. Och jag har fortfarande inte riktigt kollat igenom och sett vad det är. Så jag känner mig lite som
världens lyckligaste och jag har alla de här och kan se. Hej Senda i vecka 32. Igår så var det baby shower för mig och jag har fortfarande inte riktigt kunnat smälta det, för jag hade inte den blekaste aning att jag skulle få en baby shower, och jag hade i såna fall inte i min vildaste fantasi kunnat ana att den skulle bli så fin med alla mina vänner och allt de har kämpat med och fixat med. Jag har inte kunnat sova någonting i natt. Det här kanske är trevligare, kolla här. Ser ni någonting? Om ni ser två svarta påsar här, så kan jag säga att ja, de är här. Och ser ni inte två svarta påsar, så kan jag säga att de är här. Men ja, då har jag lyckats med sminkningen i alla fall. Men jag ska i alla fall iväg till mamma och pappa nu och träffa dem, och även min syster som är nere på besök. Och sen så ska vi åka iväg till den här gårdsbutiken som vi egentligen hade tänkt åka till igår. Och sen efter det så ska jag på julbord med Alex familj. Så att det är en fullspäckad söndag, solen skiner, det är blå himmel och livet är på topp helt enkelt. Och när det kommer till mig under graviditeten nu, så har jag ju alltid haft låga järnvärden som jag har försökt att få upp med järntabletter och C-vitamin och sådär. Och det steg lite, men nu under senaste besöket så märkte vi att det har totalrasat ner i botten. Och då har min barnmorska nu velat gå vidare och se om vi ska göra en utredning om jag kan ha blodbrist. För att jag får inte ha så här låga järnvärden under en förlossning, för att då kan det ta väldigt lång tid att återhämta sig. Och blodbrist, det är att kroppen inte producerar tillräckligt många röda blodkroppar. Och då kan man behöva få hjälp med sprutor från en läkare eller en sköterska som innehåller ett vitamin som kallas för B12. Och jag hoppas ju såklart att mina järntabletter som jag tar idag, 2 Nifrex om dagen, blutsaft, C-vitamin, massvis med apelsiner och alltihopa, ska kunna hjälpa mig att få upp mina järnvärden ändå, och att jag inte ska behöva ta de här sprutorna. Men jag väntar på svar från en läkare, och så ska vi se lite hur vi tar det här vidare helt enkelt. Så håll gärna tummarna för mig. Mini magen mår i alla fall jättebra, han växer som han ska och han är nu fixerad. Och det innebär att hans huvud ligger långt ner i mitt bäcken och att hans kropp liksom kommer att stanna i den positionen fram till förlossningen. Och jag har även börjat känna en ganska stark ilande känsla under naveln, inne i magen, och jag tror att det är livmodern som övar och tränar, och kanske livmodertappen som hans huvud trycker på eller någonting sånt. Så det ilar ibland, och mina sammandragningar har även blivit kraftigare, så att det känns som att vi börjar liksom gå mot slutet av graviditeten, och jag tycker att jag känner en skillnad. Han är även väldigt aktiv på nätterna, så att när jag är uppe och kissar och sen är vaken, så är han vaken och sprattlar och sparkar som bara den, så att det är en riktig nattbebis. Men annars så mår vi båda bra, förutom min trötthet då. Men det var allt för den här veckan. Hoppas ni tyckte om det här klippet. Glöm inte att prenumerera på Gravid vecka för vecka. Likea klippet om du tyckte om det. Och gå gärna även in på min blogg jenniferklingvall.se. Och under kategorin vecka 32 så kommer ni även att hitta massvis med bilder från baby showern. Ha det bra, så ses vi nästa vecka. Hej då!